Där har vi några fotomunnar. Här är fotomunnar. Så har vi en klåva här. Så har vi då en klåva. Ja, så ser vi. Wow, här är en klåva. Och där har vi Hörne kyrka. Och så har vi den grå byggnaden, gröna byggnaden där. Det är ju Hörne missionskyrka där. Ja. Så ser det ut. Och där har vi Lappasandsbadet. Ja. Där har vi Hörne pina med alla färgerna. Tycker ni om utsikten? Ja.